Hej, god morgon allihopa. Idag är det torsdag den 18 februari. Och ja, klockan är 06:46. Och jag har sminkat mig nu och bytt om till det här. Men jag ska fara och överraska Ellen. Hon börjar typ 8:15, så därför får jag nu så tidigt. Men jag tror inte hon sover för att hon sminkar sig säkert och så. Men jag ska nu fara och överraska henne i alla fall. Och jag börjar 9:45, men som hon började tidigare, så ja. Jag var ganska tidigt nu, så jag måste tala ganska tyst för att de andra sover. Men yes, jag kan inte tala så jättemycket nu. Alltså, det har hänt jättemycket saker sen sist. Men jag tänker ta det sen. Så nu så ska jag helt enkelt börja dra iväg. Men jag funderar som ifall hennes sån här dörr till lägenheten kommer vara öppen. För annars kommer jag inte in i lägenhetshuset. Och då kommer det inte vara någon överraskning. Joel är ju också där. Men jag har inte sagt någonting till han. Så att ingen ska börja misstänka någon. Okej, men jag visar sen där nere vad jag köpt och sådär. Okej, så jag har helt enkelt på mig först en sån här västtopp som jag vikt under lite. Inte så jättebra här nu, men den kom från NAK. Sen har jag ett par byxor också härifrån, eller från NAK. Och ett sån här diadem, sån här örhängen, ett sån här halsband, klocka, armband. Och så ska jag lägga på mina svarta chunky boots som vanligt. Okej, så först har jag då rosa. Men alltså, jag vet inte vilken färg jag skulle ha igår. Men jag tog nog vita för det såg bäst ut. Jag ska väl ha typ röd eller rosa, men det såg inte så bra ut. Så det skulle bli vita. Men ja, och sen så har jag croissanter. För jag tänker det kan vara som frukost. Och sen har jag de här såna godisar. Det känns som att jag hade något mer. Okej, nu blev det så att jag måste springa in ändå igen och väcka pappa och ringa han och allt sånt där shit för att jag kan ju inte glömma den här It's My Birthday. Den här ska alla ha typ när de fyller. Alltså speciellt när man fyller 18. För Tema hade den här när hon fyllde. Jag hade när jag fyllde 17. Men. Och sen så hade jag det här. Jag hade det i nattduksbordet. Så. Sen så hade jag det här också. Så jag tänkte att jag kan ta med det lika gärna. Men yes, nu så ska vi dra iväg. Och klockan är nu just 7:12. Så att den är inte som så jättetid. Så ja, men huvudsaken är att jag kommer dit innan hon far iväg. Så att det gör jag ju nog. Så yes, men vi syns sen och hoppas att lägenhetshuset är öppet nu. Och så skönt att jag kan prata nu utan att måste vara ganska tyst. Alltså hörni, jag är faktiskt a little bit nervous. Jag vet inte, jag blir alltid det. Men yes, nu är jag kommit hit och ska gå in hit. Men jag har mina grejer här. Sen så har jag lagt på den här låten Happy Birthday. Ja, ni vet den där. Den är av Stevie Wonder. Den där, ni vet. Happy Birthday to you. Vänta. God morgon då. Hej. Har ni vakna? Nej. Okej. Hej. Fan. Vad fan, det kom ju ut i refrängen. Alltså jag fattar inte varför jag är nervös. Jag typ skakar. Men det är som daily. Nej men, ja. Nej. Men det blev bra ändå, för jag väckte ju literally dig då på sängen. Mm. Jag tänkte att du skulle vara helt uppfixad, så jag bara, ja, när då kommer det se ut som att vi tog det igår. Jag vet inte om du tycker om croissanten, men jag köpte den ju bara. Gud vad gulligt, på riktigt. Tycker du om sån där gelégodisar? Ja. Okej, bra. Ja. Oj. Morgon.
karaoke. Nu ska jag visa min frukost. Ja. Då har man ju, hörru, då har man ju på koll. Då har man på glas. Oj, oj, oj. Så har vi en sån här i vanlig ordning. Och sen, alltså det bästa till sist. Är det en apelsin? En apelsin. Det är så jävla gott. Jag blev ju addiktet till apelsin. Du måste ju testa nu. Ja, jag ska göra det. Jaha, okej. Okay. Oj, för det här är vi dig. Man kan inte öppna det lite mer. Bara köpa det. Jag har köpt något du bara ska titta på. Nå no, ja. Jaha. You get one too. You get alltså, one too. Menar du det i kameran? Mm. Ja. Yeah. Mm. Vad smakar det då? Smakar det någonting? Mm. Mm. Nej. Ja, jag är ohäng. Ja. Mm. Ja. Mm. Ja. Joel, berätta om din surprise. Ja, jag ska ge det på sängen. Mm. Men sen kommer jag förstöra här. Ja, så kommer du att förstöra det, så då fick du bli så här istället. Det var bra. Thank you. Jag vet inte. Oj, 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 Joel. Vad fan. Vad gjorde du? Nej. Vad säger du? Det går sagt. Nej, det är sagt. En väska. Vad fan? Vad i helvete? Men, Joel, vad sa han? What the fuck? Ja. Vad är det? Får se. Det är ju skitdyrt. Ja, nej. Inte så. Oj, satan. Alltså, jag vet inte om du använder väskor, men jag tänkte att hej. Ja, men jag gör jag nu, men jag bara inte har några väskor som jag vill använda. Mm. Thank you. Kom hit. Vänta. Men jag tar det här som Johan har använt då. Nu är det kallt hörni. Men ja, nu är klockan 9.17 och jag börjar 9.45. Men det är ju ganska nära här till skolan. Men jag ska då med någon sån här blankett till min lärare att jag ska avsluta en kurs. Eller avsluta, jag ska hoppa över eller inte gå en kurs, ja. Så jag är lite nervös för att jag kan inte tala på svenska med den personen. Just det, let me talk about camera. Alltså, oh shit, det har hänt så mycket sen senast. Alltså, jag skulle bara filma när jag höll på att laga läxor. Jättekul. Jag skulle bara filma. Och sen, så jag hade det då på något ställe där. Och sen så när jag skulle ta den så slintade nu handen. Eller jag vet inte, jag fick inte helt grepp om den. Och så föll den i marken och jag bara okej, men den funkar för att jag tappar den ganska ofta ändå i marken och det hände inte något. Men den här gången så föll den på linsen. Så linsen blev ju helt inbuklad. Jag menar alltså det var ändå ganska brutalt. Så alltså den funkar ju, kameran fungerar. Men det är bara det att den sitter liksom fast, skruvar som så här för att zooma och zooma ut och sådär. Så att den liksom satt fast. Så att den var liksom inställd då på riktigt inzoomad. Så att jag kunde som inte blogga med den. Annars ifall den skulle ha varit fastna på när det inte är inzoomat, då skulle jag ju hur lätt som helst kunna använda den. Alltså då blev jag helt förstörd eftersom att jag såg att ett sånt där objektiv, att köpa ett nytt sånt, så blir det kosta mellan 200 och 300 euro. Jag betalar ju min kamera för 350 och jag tycker om min kamera. Alltså jag gillar kvaliteten och nej, alltså jag vill inte börja köpa någon 1000 euro, alltså 700-800 euros kamera. Alltså, och nej, alltså jag vill liksom filma idag, jag vill filma imorgon då Ellen har sin födelsedagsfestkalas. Nej, och jag ska liksom till taco nu snart. Nej, alltså så att jag var sån sådär, vad ska jag göra nu? Jag kommer inte hinna få en kamera om jag beställer den nu, så att ja, jag vet inte. Och sen så ska jag nu få till en sån här kamera-shop. Så ska jag se vad den skulle kosta och fixa, om det ens går att fixa och sådär. Och han sa att nej, det är nog inte värt att lägga den här på verkstaden. Och så sa han att han har en likadan då, begagnad, som han säljer. Och den hade jag sett då att fanns på nätet, så jag bara ah, okej, okay. Den kostar typ 269. Och så sa han då att du kan få den för 100. Och jag bara oh shit, för att alltså han tänkte ju då, för jag skulle ju också ha frågat, men han tänkte ju att jag skulle bara vilja ha det objektet. Så då så skulle liksom kameran ut
utan objekt var kvar och ingen ville köpa det. Så då så gav han ju mig den här buren. Så alltså klart att jag tog det, 100 euro för en hel ny kamera. Och den var liksom inte alls någon nött eller mycket använd, så att ja, den var ju vit och grå då. Min är ju helt svart. Och jag gillar ju med det här svarta. Så att jag har nu bara bytt objekt. Så att jag har lagat det här vita kamerans objekt på min svarta. Men det funkar jättebra för att den här är ändå svart som vid linsen och runt omkring. Det är bara att det är lite så här ljusgrått runt själva objektet. Men det är nu inte som så farligt. Och alltså jag är bara så glad att jag har en kamera nu igen. Alltså jag går ju nästan 24/7 med en kamera i handen. Så det blev faktiskt riktigt sorgligt ändå när det liksom gick sönder och jag skulle behöva hitta någon ny. Och jag bara orkar inte hitta någon ny som kommer typ vara shit fast jag betalar 200 euro för den. Ni vet den här G7X Mark 2 eller sådär. Jag har hört att man har ganska mycket problem med just det här fokusen och så här. Och den här kameran håller fokus jättebra. Alltså jag verkligen älskar den här kameran faktiskt. Så jag är bara jättenöjd. Nu har jag som två kameror. Och jag är så glad nu just. Alltså jag mådde så psykiskt skit när den gick sönder. Alltså jag fattar inte. Alltså jag förstår inte heller. Jag skulle aldrig tänka att jag skulle bli sån så där ledsen över det. För att det är klart att det är som någonting jag har med mig varje dag nästan. Och det är som lite en del av my personality. Att jag alltid har en kamera. För jag är ju the vlogger. Det är ju en del av mitt liv. Så att men alltså jag är så glad att jag har den nu och nu kommer jag vara så försiktig. Men det är som, det är klart att efter jag har haft den här kameran i 3 år, när man har haft någon i 3 år, inte man lika försiktig med det som man var i början. Men yes, så nu har jag biologi och jag har förhör, ja. Men och sen så har jag finska, studiehandledning och sen ännu spel. Så yes, det var nu det. Okej, så då nu har jag haft biologi. Klockan är 11.00 så jag slutar just, men vi har finska nu 11.10 här. Så yes, men vi har hållit på med typ fåglar och sådär. Men alltså gud, jag blev så trött. Men nu ska vi äta sen också efter. Och så har jag lite croissanter från morgonen för jag orkar inte äta så. Det blir riktigt nice. Okej, så nu har jag då slutat skolan och har hämtat upp. Och hämtat upp denna person. Och han har varit och köpt lite pizza. Åh, oh, det där ser och luktar jävla god. Men yes, jag har inte orkat ha masken nu för att vi ska far till New York. Du tänkte att man ska bli duscha här igen. Nej, jag och Jona äter en sån där så brukar vi bara riva med händerna. Vi ska nu ha bytt några byxor som brorsan har köpt. Så att nu ska vi in till stan och fixa det lite snabbt. Men jo, men sen så ska vi bara få hem då. Och sådär, och klockan är 16.23 nu just. Så ja, om typ 1,5 timme så ska jag ut och äta med flickorna. Så blir nice. Det är inte musik. Nu har vi börjat shoppa, klockan är 5 nu. Blev skammad. Ja, jag vet inte om vi kanske blev skammade av New Yorker. För att det var exakt likadana byxor och vi skulle byta storlek. Men så måste vi typ betala 10 euro, shit konstigt. Vi får kolla på det sen så får vi ha pappa och kom i så fall. Så alltså om en timme ska jag vara här nu igen. Men vi måste ju ändå kyssa hem brorsan nu så. Det är nu ganska same same. Men alltså jag har världens magknip. Alltså det är helt sjukt, jag kan inte stå, jag kan inte sitta. Alltså oh! Alltså det är så typiskt alltid när jag ska göra någonting. Så börjar må illa eller något sånt där jäkla skit. Ja, och jag har haft det där nu sen till klockan 1. Så att, that sucks. Kommer sitta och ha sjukt. Okej, så där hörni. Eller nu har jag parkerat då här vid skolan. Yes, för att det är ju som gratis parkering då. Så att då kör vi på det. För jag vet inte hur länge det kommer ta. Inte vill jag ju betala när jag kan bara gå några extra metrar. Eller det är typ kanske 100 meter. Men klockan är nu i alla fall 6. Jag har hunnit vara hemma. Och så har jag sminkat eller förbättrat sminke. Och sen så böt jag den här fluffiga grejen mot en svart sån här kavaj typ. Så ja, jag tänkte att det var lite festligare. Och alltså kyrkan är så brutalt fin. Alltså här är ju vår skola då. Och så ser man liksom det här. Alltså wow. Så vi ska då helt enkelt få till vän nu. Jag hade bokat bord. Oj, nu är det inte fokus. Ja. Jag hade bokat bord till oss dit i klockan 6. Men jag såg nu att typ ingen är där. Så att
alla är lite sena. Så att jag borde nog komma i bra tid ändå. För det blev som så kort tid där hemma. Alltså det var som 5 minuter, sen måste jag typ far. Men vi syns vid vän. Ida. Okej, okay, jag är med. Du får säga det. Ida. Ja, men ja, ni har ju syns förut. Så att det... Jag väntar på de som är riktigt tröga. Ja, det är så. Men det är vi vana. Ja. Alltså det är som då finns. Ja, ja. Men nu har vi fått snacksen som vi kommer äta upp då. Så det är lite som sådär payback till att det är senare. Jag kommer ju inte få. Men vi fick ändå 3 skålar. Ja. Så det är bra. En halv. Ja. Okej, okay, så... Va? Nej, det är där. Ja. Hallå! Hej! Jaha! Det är igen dig, först jag bara välkomna. Hej! Du är så välkommen. Du ryms här och ja, jag är lika gott att sitta här i mitten. Hon har eller? Du fixar det så där. Och upp blommorna. Men gud, ska vi ställa oss upp och krama oss eller? Eller corona. Jag har en corona kram. Här är ingen kramma. Grattis! Thank you! Måste förbereda. En miljon så måste du dela med oss alla. Ja, okej. Okay. Jag lovar. Det är typ av viruset. Thank you! Det är guld. Jag är alkoholist här. Oj, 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 alkoholist. Varsågod. Jag och mamma gick typ på Alko en halvtimme och sökte väl ljudet. Det var en intressant upplevelse. Jag vet inte vad jag blev sen. Det är lugnt. Och jag kommer fråga oss här 5 gånger och bara, är det då beställt? Och vi bara, va? Nej, halv. Ja, ja. Man räknar alltid en halvtimme. Ja, jag sa till Isabel, du borde sätta mig här mot i 5:30. Eller så kom jag hit. Ja. Nu får du smak och säg vad här denna är. Vad är det? Ingen aning. Är det ju det? Det är godis. Det är det mega goda. Vad stor. Nej, men. Jag är så på paprika. Jag vill ha en kong med det. Give us a review. Jag vill också smaka. Vad är det för något? Vad smakar det som? Mojito? Wannabe? Som vill ha bort vilket sugrör! Oh my god! What the fuck? Det är två! Men gud! Ja. Det var ganska IQ 1000. De visar nog att de har dött alltså. Ja, smakar det inte så. Det brukar inte vara så höghaltig under drinkar. Nej. Ja, men det är inte meningen att hon ska bli surfull. Eller vem vet. Eller? Nej, men nu blir det. Ja. Så du ska ha en vinglas man vill ha. Vad kostar det sen det? Vilken av dem? 8 euro. Nå, det är det? Glaset? Ja, det var 20,90 den där 12 cent. Och det här 16. Det här är säkert typ 9. Ja. Den här var 9. Det är jättegod. Bara drick vatten. Ja, men vi kör på det resten. Berätt vad här det är. Det är avokado och vänta. Oh my god. Men det är avokado kycklingplatta. Och så jag och Ellen tog samma. Och sen Ida fish and chips som ligger på en gurka. Men det är så riktigt nice. Yes. Det är typ 18 års middag. Okej, så där hörni, nu är klockan 21:14 och vi har då, eller jag har då åkt från Venn och så körde jag hem Elin nu. Och sen så ska jag hämta Ida nu för att hon får med Amanda och hämta sin skolväska hos Amanda. Och så ska jag hämta Ida nu och så ska vi få till Ellens. Ja, för att få tema och Ellen ska då dricka. Men ja, jag tänker inte göra det då för jag är som skola imorgon och vi ska ändå dricka imorgon, så jag var som sådär nej. Så yes, men det var riktigt mysigt där ikväll. Och alltså tiden gick skitfort, alltså det är liksom, klockan är 8:45 redan. Egentligen är jag skit trött, för jag har liksom varit uppe nu 15 timmar redan. Okej, okay. Nåja. Var beredd nu. Vi får skit, det flög ju inte ens. Nej, men ser man på vad som finns här då? Mm.
Man ser att det blinkar i rött också. Det är fett fan. Torsdag kväll. Nej, morning love. Alltså, ska jag ens vara med i spelet då jag inte ens gör något? Ja, drick vatten. Eller? Nej, vatten. Ja, har ni vatten att bjuda på? Jag är törstig. Nej, det blir så häftigt att vara youtuber. Okej, skål mina vänner. Romance with the camera. Oj, hur bra, jag har tryckt på den där. Jo, jag vet, jag tryckte på den. Alltså, det är magiskt på den. Oj, oh, just det, den här har jag också blivit tagna. Isabella, du är? Nej. Oj, herregud. Eller jag, nej, för jag ska inte dricka något. Tog bara en bil. Okej, så där, nu är jag då hemma. Klockan är 00:45 och ja, vi var vid Ellens då och de här andra drack lite av det här Ellen fick idag. De poppade i den där flaskan då och drack lite. Så nu så körde jag hem också Ida och sen så kom jag hem då och sådär. Och alltså se vilken sötis jag hittade här. Hej! Hej! Och alltså gud, nu har jag så där sjukt i magen igen. Alltså så himla jobbigt, jag fattar inte. Men yes, nu så ska jag bara ta bort sminket och brygga och lägga mig. Alltså det ska bli så skönt. Alltså nu har jag ju varit uppe i 19 timmar snart. Alltså det är sjukt länge. Så att imorgon så ska jag vlogga då igen. Eftersom att imorgon blir ju Ellens födelsedagsfest. Men det blir typ 10 pers. Så att det är ju inte fest direkt. Men yes. Så att vi syns i min nästa vlogg.